Vi ska fortsätta med något som heter PPM nu efter att ha jobbat med promille. Och då är det så här att här står det 5,6 PPM och det betyder parts per million, alltså miljondelar istället för hundradelar som är procent eller tusendelar med promille. Och det här är ju sånt som framförallt används när man mäter låga halter av till exempel gifter som kvicksilver här. Eller lösningsmedel i luften i någon verkstad eller sådär. 11,7 kilo har en halt på 5,6 ppm kvicksilver. Hur mycket kvicksilver är det? Och det vi fått veta då, det är ju hela fiskens vikt. Vi har fått veta andelen. Och så ska vi räkna ut delen. Och då var det ju så här att vi tog delen är lika med andelen gånger hela. Och i det här fallet, andelen är 5,6 ppm, alltså 5,6 miljondelar, och det hela är 11,7 kilo. Så det vi gör nu, det är att vi tar och skriver det här som 5,6 delat på 1 miljon. Gånger 11,7 kilo. Och då inser vi ju ganska raskt här att om vi ska dela det här med 1 miljon så blir det väldigt många decimaler. Så vi kan faktiskt på en gång göra om så att vi inte har kilo utan vi jobbar om det här till gram istället. Så att då skriver vi lika med 5,6 delat på 1 miljon. Till andelen den behöver vi inte ändra men däremot så kan vi skriva om vikten här då. 11,7 kilo till 11 700 gram. Alltså vi tar den gånger 1000 så får vi det där. Så. Och sen, nästa steg blir ju att slå det på räknaren. Så vi tar fram våran miniräknare. Och så tar vi då 5,6 delat på 1 miljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor. Ser vi 10 potenserna dyker upp här, alltså minus 0,6 står det. Och det betyder att vi har 6 stycken nollor framför om vi ska skriva ut det i vanlig form. Och sen tar vi då gånger våran vikt som var 11 700 gram. Och då får vi det här svaret 0,06552. Det vill säga vi kan skriva att det här är 0,06552 gram. När vi formulerar vårt svar så behöver vi inte ha lika många siffrors noggrannhet. Alltså, här har vi en noggrannhet med 3 siffror i vikten, 11,7. Halten är bara med 2 siffrors noggrannhet. Så då tänker jag så att vi avrundar där helt enkelt. Och svarar 0,06. Den här femman ska avrundas och då tittar vi där det står en femma så uppåt. 0,066 gram kvicksilver. Och då har vi alltså räknat ut halten, eller räknat ut mängden kvicksilver i den här utifrån andelen 5,6 ppm, vikten 11,700 gram. Ja, vi har fått en annan fisk på kroken, en abborre. Den är lite mindre än gäddan, den väger bara 3,5 hekto. Och den innehåller 0,1 milligram kvicksilver. Och så vill vi veta hur många ppm är det. Och nu i och med att vi har då vikten uttryckt i hektar där och i milligram där så får vi se till att vi har faktiskt samma. Så att vi uttrycker förslagsvis allting i milligram. Så de här 3,5 hektar gör vi först om till gram förslagsvis. Och så tänker vi att hektar det går 100 hektar, eller 100 gram per hektar. Så 3,5 gånger 100 gram. 350 gram är det. Vi gör vidare om det här till milligram då. Och då är det så att det går 1000 milligram på varje gram. Så vi får 350 gånger 1000 milligram. Så att vi gör oss en enhetsomvandling från hekto till gram till milligram. Och i det här fallet så blir det då 350 000
milligram. Så mycket väger hela fisken. Vi ska räkna ut ppm, det är en andel. Och andelen är ju samma sak som att vi tar delen genom hela. Och i vårt fall så är ju delen, det är mängden kvicksilver som vi har styrde upp pappret lite långt här. Mängden kvicksilver som är 0,1 milligram och hela det är ju fiskens vikt då, 350 000 milligram. Så det här blir lika med 0,1 delat på 350 000. Så att vi ser att det är samma beräkning som när vi gör procentberäkning eller när vi gör promilleberäkning. Det som skiljer de här åt är det sista vi gör när vi ska omvandla då till procent, promille eller som i det här fallet till ppm. Så vi tar fram våra miniräknare. 0,1 delat på 350 000. Lika med. Och vi ser här vi har då den här 10-potensen. Minus 0,7. Det vill säga vi har 7 stycken nollor. 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så skriver vi 2, 9. Eftersom vi har inte så noggranna värden från början. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nollor. Och det är minus 0,7 som talar om det. Vi ska skriva om det här till ppm. Då får vi ta gånger 1 miljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 9 gånger 1 miljon. Där ska det vara 6 stycken nollor. Och då kan vi klämma dit ppm så att vi vet vilken typ av andel vi har. Så vi tar gånger. Så slår vi in 1 miljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor. Lika med. Och då ser vi. Här har vi vår ppm. 0,29 ppm om vi avrundar rätt. Så formulerar vi ett svar. Svar. Halten är 0,29 ppm kvicksilver. Och är man då lite intresserad av, får jag äta den här fisken? Ja, den får du äta, men du får inte sälja den. Eller jo, det får du. Du får sälja den eftersom den ligger under en halv ppm. Men däremot gäddan, som vi har i första exemplet, som innehåller 5,6 ppm, den får vi inte sälja. För gädda så får det högst vara 1 ppm kvicksilver. För abborrar, strömmingar och så vidare får vara 0,5 ppm. Så!